Kan du hålla den själv? Jag kan hålla. Hur var det nu då? Nej, det är klart att det är fantastiskt att fira allsvensk debut. Helt fantastisk stämning och skönt att få komma in och fira mina första minuter i allsvenskan. Du fick en egen sång med en gång, hur var det? Ja, det var oväntat faktiskt. Men det är roligt att de redan har kommit på den. Ja. Vad tyckte du om din insats? Jag tycker jag gör det helt okej. Jag kanske kunde gått lite rakare på den sista bollen som Gashi slår till mig. Men strunt har sett okej. Innan du tänker någonting när Gashi slår den bollen? Alltså jag försöker bara titta på bollen och försöka läsa av den. Så den är på väg till mig först och sen så ser jag att den stannar lite. Så tänker jag att jag springer lite mot bollen och så var målvakten redan där. Så jag kanske kunde gått lite rakare. Eller, ja. Känslan i division 2, hade inte målvakten kommit ut då? Nej, jag vet inte. Det är, jag tror inte i division 2 hade fått den passningen. Men, men ja, det kanske han inte hade kommit ut då. Jag vet inte. Hur stort var steget? Som jag har sagt tidigare så är det ju 3 steg mellan division 2 och allsvenskan. Så det är klart att det är högre tempo och mer fysiskt och så. Men jag tycker det är en bra miljö att utveckla sig, absolut. Vad sa du nu? Han har bara sagt, kör hårt, gör det jag är bra på. Det säger han inför varje match. Visste du att du skulle få hoppa in? Så Roa hade sagt till mig att jag ska vara förberedd på debut. Ingenting är säkert, men han sa att jag skulle vara förberedd. Så jag laddade upp ordentligt och väntade och så kom chansen. Vad känner du när de börjar jubla och applådera var du, det, du på väg in? Det är helt fantastiskt. Alltså, jag hade inte förväntat mig det och jag hör ju för fantastiska fans. Så det var helt magiskt, helt magiskt. Förväntningarna då? Alltså, de där applåderna betyder ju förväntningar också någonstans. Ja, så jag försöker bara fokusera på att spela fotboll, utveckla så mycket som möjligt och göra det bästa av varje situation. Sen är det klart att folk kommer alltid ha förväntningar på mig för att min far spelat fotboll och jämför oss, men jag försöker bara fokusera på mig själv och jobba hårt och försöka utveckla så mycket som möjligt. Vad säger du om 1-1? Ja, så det, jag tycker vi ska vinna matchen, absolut. Vi gör en helt okej match, men det finns mycket grejer vi kan förbättra. Kan du bli nervös? Jag hörde inte Nej, så alltså jag trodde jag skulle bli mycket mer nervös än vad jag var. Alltså jag, det var mer när han sa till mig att jag skulle hoppa in att jag kanske blev lite nervös. Men mer än så var det var bara glädje annars, bara glädje. Lite frustrerande att du missade den här sista, eller missade, men att du inte hann upp det. Ja, det är klart att det hade varit en drömdebut om man hade fått göra mål där också. Men ja, det är bara att träna hårt och kämpa hårt så kommer det fler chanser.